somebody once told me the world is gonna roll me. Stand by for action. I be on the phone all night long. Don't be smart when you do it to me. Oh no, no, no. I be on my business. No, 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 no. A good dancer. I can dance. Dance together. Come on. Join us. You stay on my mind. Think about you all the time. Got to get to know you well. If you kiss, then I will tell. You stay on my mind. Think about you all the time. Got to little get to know come you on. Well. If you kiss, then I will okay. Tell. Ajt, ajt, ajt. Vi är tillbaka, Padel-auran.
världens bästa paddel TikTok. Och den här videon är i samarbete med World Paddle Tour. De bästa samarbetar med de bästa. Vad ska jag säga? Och Galan här, ni ser ju, han slår, han tar den. Han slår igen, han tar den. Och nu tänker man, nu kommer han inte ta den. Jo, han tar den. De tar allt. Det här är inte försvar som Simon brukar göra. Det här är försvar på en helt annan nivå. Och jag försöker ju själv göra det de gör på plan när jag spelar. Men det går ju utåt helvete dåligt. Men där tar de äntligen poäng. Det är bra med Galan. Ya no está tan cómodo. 30 iguales, Antonio Luque rematando por el paralelo, la verja le da opción, lo que acaba de bloquear Antonio Luque. Se va a animar con el remate por 3, Antonio Luque disparado al punto del torneo Showtime en el Withing. Se caen las gradas del pabellón. La gente grita Luque, ¿eh? Yo también, Luque, Luque. Luque, Luque. Lo que es, básicamente lo que es obediente. Es obediente, ¿no? Su compañero le dice, Luque, tira magia. Tira magia. Tic, tic, boom. We're bringing the noise. Go, baby, we bringing our toys. Separate. Que tú me tienes temblando de noche y de día. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.